Hallå, ja! Så, kom der. Ja, det var han som gjorde det. Det var han der. Ja, det var han som tog mig money. Ja, goddag, det er fra politiet. Ja, nu blev det förvånad, va? Ja, men du är tillbaka alltså då. Nu har jag snuten med mig nu. Kan jeg forstå præcis? You took my money. I take never money. Your work's a very big pain now. Oh. Ved med du dejlig koldt tuborg i plastik, ha? Ingen klinkeklanke, ingen oplukker. Det er bestikkelse. Ja. Vi danskere, vi skal holde sammen, ja. Hey. Jamen, nej, det er ikke mig. Innocent! Mamma! Så går det när du försöker lura mig, du. Ut ur min försvinna från din jävla kucko.